Linn åkte fram också. Jag får testa lite och se. Mm. Jag har ju typ använt den 0%. Ja. Jag kan jämföra in lite hur de blev. Jag spelade in rätt mycket förra sommaren. Ja, ja. Men då gjorde jag ju mest såna här one hour walks. Nej, jo. Jag kollade lite på dem. Var det den då? Den bra? Mm. Ja, ja. Men då körde jag ju... Så att jag körde en timmas promenad och så liksom. Mm. Men... Någonstans vill jag nog ändå inte göra så att det var liksom... Med massa folk i. Nej, det kan jag förstå. Försökte hålla det ganska... Vad ska man säga? Neutralt med människor. Mm. Men samtidigt förstår jag att i Japan så är det typ omöjligt att... Var du än ute och promenerar så har du ju massa folk med den. Ja, det är det. Just nu är det rätt tacksamt för alla bär ansiktsmask. Ja, det är ju... Men... Lugnare då kanske. Men nej, alltså i tätortsmiljö eller typ i Tokyo och storstadsmiljö så är det ju... Det kommer ju folk vara med i bild, men det är så många ändå så att det försvinner ju massan. Jag menar, när man är ute på landsbygden och kanske liksom råkar filma någon bredvid. Som får på den garageuppfart eller någonting som kan försöka att undvika. Jag tänker någonstans att det är mer accepterat i Tokyo också. Det är så jäkla mycket mer folk som är där och filmar. Ja, ja, jo. Det är det ju. Det är ju någonting som... Nu är det ju länge sedan. Men det var inte samma miljö när jag var där. Men jag misstänker att det är bra mycket mer folk som är och filmar dagligen i Tokyo. Att man inte står ut lika mycket. Nej, men så är det ju. Många som filmar sig själva när de går på typ knökafulla gator. Ja. Jag tänker både delvis Instagram, men också folk som gör YouTube eller Twitch eller allt möjligt där. Yeah. Så du har ju liksom mycket folk som gör samma sak. Ja, så är det ju. Tyvärr att komma på en bakgata som sagt. Bakgatan i sig är ju rätt anonym. Jo. De ser ju nästan likadant ut. De är ute överallt. Det är väl sant. Det står inga gatunamn heller oftast. Nej, det är så. Man kan väl lista sig fram till var de där gatorna ligger om man... Utan typ någon namn på en park som ligger och som går på när man är i bil. Jag har ju inte varit... Jag mest, i Tokyo har jag mest filmat när jag typ cyklat och grejer. Och så var det någon gång när jag gick runt typ i Shin-Okubo. Typ Koreatown och någon från typ Akihabara till Ameyoko. Också ganska mycket folk. Jag har sett en del sådana just cykelvideos i Tokyo, jag har sett en del. Mm. Tycker det var rätt kul. Jo, de brukar väl vara lite mer high effort än det jag gör också. Ja, jo. Alltså, någonstans. Dina blir så avslappnade på något sätt. Ja, antingen så cyklar du utan folk runt omkring. Mm. Eller så pratar du inte själv för dig precis. Själv. Eller så cyklar jag med folk jag känner och pratar en massa med dem. Ja. Jag tänker de som... Någon vi kollade på var det typ han och hans fru drev liksom någon sån här cykeltour i Tokyo eller någonting. Mm. Och då var det liksom så här... Oh, Och då hade han liksom en voice-over genom hela, så bara, ja men här ska vi cykla upp för den här backen, här brukar vi ta kunderna och liksom. Det är inte det jag vill veta om, eller liksom. Så behöver vi inte göra ditt jobb till en YouTube-video. Även om jag förstår att det är typ gratis reklam för sin egen YouTube-video eller sin eget företag då. Mm, jo. Men det blir liksom korvstoppning på något sätt. Ja. Ska vi cykla till det finns säkert intresse för det också i och för sig, men
det är mer för liksom de som verkligen gillar det företaget så fall att det... Ja, men jag tänker alltså såhär, cykla till Caminarimon. Vad sa du? Cykla till Caminarimon. Och så står du där och så liksom, och så pratar du om något helt annat sådär. Okej. Caminarimon jag vill veta om. Ja, jo. Snarare än vad du åt till frukost eller varför du och din fru ska börja cykla till Chibaken istället. Nej, det är ju sant. Då faller lite meningen med det. Mm. Jag vet inte, någonstans jag... Funderade på det i vågas. Att ta en lite längre cykeltur till typ Kamakura eller någonting. Så jag gillade den. Det finns ju den, Abroad in Japan. Ja, jo. På YouTube, där han gör A Journey Through Japan. Han cyklar genom Japan. Ja, jo. Den tyckte jag... Jag tänker så här, när vi väl... Eller när man väl flyttar tillbaka så ska jag göra Swedish Journey through Japan. Ja, men jag kan ju tänka mig att haka på. Låter grymt skoj. Ja, men jag tror det. Alltså, så här, på pappret så lät det som... När han beskriver det så låter det som rena mardrömmen. För det är ju typ skavsår överallt och det är jobbigt att cykla. Och han cyklar med någon... cykeln han köpte i 100 Jens affären typ. Okej. Okay. Men i princip det är liksom det skrotigaste cykeln han kan ha. Och så har han ju någon lånecykel som folk... Så han möter ju andra YouTubers längs vägen typ. Ja, ja, ja. Men jag hade nästan alltså, hellre velat göra det. Och så liksom med en bra cykel. Alltså med en, jo, men det är klart. Med en elcykel. Och liksom bara ja, men liksom kunna klämma... 5 mil om dagen eller 10 mil om dagen. 10 mil var ambitiöst kanske. Alltså lätt. Nej, men alltså 5 mil kan man ju lätt ta på en elcykel. Jag pendlade ju 5 mil. Med en elcykel. Nu när jag cyklade till Thomas så var det ju 4,3 eller någonting tror jag landade på. Mm, totalt ja. Det var ju inte så att jag var slut. Men det är 2 timmar cykling också. Mm. 2,5 timmar eller vad man ska säga. Nej, man kan ta en rejäl sträcka och sen kan man liksom ta stopp längs vägen och kolla på lite grejer. Ja, men det var det. Jag vet inte om du har sett hela serien med den. Nej, jag har knappt sett något. Ja, ja men då har han ju typ så här... Först har han någon Doraemon. Nej, inte Doraemon. Vad heter han? Anpanman leksaksfigur typ. Mm-hmm. Som någon drar, liksom han får daily mission typ. Mm. Så får han liksom, ja men idag så ska du ska äta Mebutsu i okay, den här prefekturen typ. Så han vet inte vart han ska när han vaknar eller? Ja, jag tror att han har liksom ett hum om vilket håll han ska cykla. Ah, ja. Men liksom inte vad han ska göra. Okej. Okay. Och så kommer det typ någon sån här, någon lokal YouTuber liksom bara, ja men... Tjena Chris, idag så ska vi, du måste cykla bak, nej inte baklänges, det blir svårt kanske, men så här, du måste svänga förbi elektronikaffären och så ska du pimpa din cykel med attiraljer du hittar där inne. Så okay. Han limmar ju på typ någon Hello Kitty-figur längst fram liksom på styret och köper någon sladd som han virar runt sitt däck och grejer. Mm. Så jag kollar ju aldrig på, nästan inte på något sånt. Nej. På YouTube. Men jag får ändå upp massvis med rekommendationer om det. Det blir därför att du gör samma sak om det typ. Ja, kanske det. Jag tycker den lite såhär, den... Han var charmigare förr. Ja. När det var mindre... Jag tror Jukka har förklarat att det är någon sorts... Vad heter det? Om de är i någon studio eller någon grupp de tillhör. Mm-hmm. Och då sätter det liksom en annan press eller vad det nu ska liknas med. Ja, jag har ju inte följt honom överhuvudtaget. Och där tror jag att liksom, när han gick med där då så fick han liksom... Jag tror lite att hans självstyre försvann, autonomin på kanalen försvann. Ah, ja. Och så var det liksom så här, nu ska du åka ut och äta... Det är så här, ramen challenge och okay. Gyoza challenge. Och någon annan som gjorde planeringsbiten då eller? Typ. Han hade ju någon frisör som han hängde med. Okej.
Natsuki. Mm. Som knappt pratar engelska, så ska han alltid prata engelska med honom. Okej. Okay. Så det är liksom typ... Ja, men... Today we're gonna do a... Genius challenge. Och så ska Natsuki där typ... Yes! Och så ska han bara... Oh, today. Luka följer någon annan svensk youtuber i Japan. Mm-hmm. Som han är typ någon bodybuilder som naturaliserat sig och blivit japan. Okej. Okay. Då tog han typ namnet Tatsumasa typ. Okej, okay, jo. Tatsumasa, känner jag igen det? Tatsumasa... Jag kommer inte ihåg vad efternamnet är. Det är stor, typ Masamune Tatsumasa eller något i den stilen. Ja, men typ. Jag undrar om inte han har gett ut en bok, för jag tycker mig känna igen namnet. Han är också gardener. Okej, okay, jo, det är nog han. Jag tror vi har minst en av hans böcker på bibblan. Men han har ju rätt mycket sånt att han... han också liksom... Han gör videos om... Ja, han inte. Tappade spåret, vad vi pratade innan. Han gör videos om någonting som Yuka tycker om. Ja. Men liksom typ såhär... Utlänningar som pratar om hur bra Japan är eller... Mm. Så bara står hon och klappar händer typ. Han tycker också om... käka stekt grillad fisk typ. Jag är inte ensam i världen om att tycka om grillad fisk. Nej. Går det? Testa att byta. Jag tror att jag har filmat oss hela vägen hit. Alltså. Så jag byter till framåt kameran då. Det blir någon skillnad. Ja. Borde du bli med? Ja, det blir nog skillnad i ljus och skillnad i objekt eller vad man ska säga. Det är väl något om du går och filmar framåt så filmar du mot ljuset. Den här V-log. Ja. Den funktionen. Eller den timen. Bakåt kameran. Om jag är bekväm nog med att använda den. Nej, okej. Eller snarare. Mm. Funderingen. Ja. Jag vet inte så. Jag filmar ju väldigt sällan mig själv. Ja. Jag har haft när man någon gång där jag låtit polare filma istället. Det har varit rätt skönt att slippa bära omkring på den här. Eller hålla handen så här hela tiden. Men jag märkte att hon började liksom glömma att hon håller in i kameran och liksom svänger med den så här hela tiden. Ja. Gjorde du med dykningen? Dökte du med... Ja, den här. Med den? Ja. Den flyter om man tappar den. Däremot är det jobbigare med när man ska liksom, om man vill ner djupare. Mm. För där, då flyter den om och man svårt att stanna kvar nere under vatten, under ytan med den. Ja, okej. Okay. Så pass filarna då. Ja, alltså. Sen är det ju att man inte har riktigt armen fri heller. Ja, du kan inte simma med två armar. Eller man får ju liksom släppa filmingen i så fall. Man får liksom släppa kameran och dyka lite grann och sen får man ta tag på den igen. Jag vet, det finns ju en typ snorkel attachment typ, eller det finns ju... Ja.
cyklop-attachment kanske jag ska säga. Mm, och så finns det typ som man håller som ett styre också. Man håller med båda händerna. Bara ja, simma med benen. Den kan du inte simma med ändå ju. Alltså om man är bra på att, använda benen så kan man ju det. Jo. Det var en fundering var att skaffa en sån. Med den som man kunde då fästa på masken. Mm. Då har man ju ändå båda lätt händerna att... fria. Jo, det blir det ju. Men jag tror att det är lätt att det blir väldigt skakigt. Ja, det kan det bli också, tror jag. Genom att... hitta alla möjliga håll och kanter. Mm, ja, precis. Jag har märkt när jag filmat under vattnet att det är typ... Jag tyckte inte att jag rörde mig fort alls. Men sen när jag ser på filmen efteråt så man liksom skakade hur mycket som helst. Det går jättefort på bilden. Man får typ ligga och flyta helt still nästan. Mm. Sen i och för sig när jag har typ filmat sköldpaddor när de käkar sjögräs på botten så skruvar jag helt enkelt av den här och dyker ner och lägger kameran på havsbotten. Ja, ja. Mm. Men då bara är typ 2 meter djup. Ja, du, den hade min GoPro i... Mm. Som jag tappade bort. Okej. Okay. Jag var ute och dök i Malaysia. Tappade den på... Det kan ha varit... Inte mer än en halv meter djupt. Mm. Det var grumligt i vattnet så man såg den inte. Okej. Okay. Nej, då skulle man sådär så att det flöter till den. Jo. Ja, då så tappade jag den och så dagen efter. Mm. Så det kunde inte leta. Så var det någon gubbe, någon italienare gubbe som var på stranden där och bodde på stranden. Mm. Jag förklarade att jag hade tappat bort den och så håller du, om du hittar den så ser du till typ. Mm. Sen... Jag kom dagen efter så var det 2 fiskare som stod med den i handen bara. Där hade de liksom kört, dratt näten längs marken vid stranden. Ah, ja. Fått med sig kameran upp. Sweet. Det var en extrem lågåtsam fått bort den egentligen. Jo, det var det. Det är kul att placera, skruva av den och placera den typ på någon sten eller korallgrev eller något där det samlas en massa fiskar. Bara låta den stå ett tag. Ja, det är svårt att få rätt vinkel på den. Ändå att den liksom riktas lite för mycket uppåt eller lite för mycket neråt eller sådär. Vi har haft ett undervattensstöd typ. Mm. Men jag har funderat liksom om man skulle kunna ha någonting liksom att skruva fast i den så att den står lite stadigare. Yeah. Ja, precis. Något sånt. Så att man typ nästan bara kan släppa den men ändå hamnar stående upprätt. Det hade varit smart det, alltså egentligen. Bara liksom en tyngd längst ner i botten och så ett snöre upp med en ja, men det var ungefär... flytkula som man vet var det är. Ja, men det var ungefär något sånt jag funderade på om man skulle kunna fixa på något sätt. Det kan inte vara omöjligt att tillverka, tänker jag. Sen ibland önskar jag att den hade lite kortare vad det heter. Avstånd där det tar scout. Makro. Fokus. Att den hade någon sorts makrofunktion eller i alla fall att man kunde filma lite tydligare och lite närmare. För när man lägger den på botten så kan det vara typ fiskar som kommer och mumsar lite på den och sådär. Stimma fram till den. Knuffa lite. Kolla vad det är för. Det kan vara lite skärmen också. Jo, jo. De väl cyklar fram till den och petar på den att den är ur fokus så att säga. Jo, men även när jag filmade på en strand en gång med liksom jättemycket eremitkräftor som liksom
samlades kring ett tomt skal. Såg ut som att de bråkade om vem som skulle få det. Och då var det ju lite, de är så små så det är svårt att få dem i fokus ändå. Och ändå så pass nära att man såg vad det var som pågick. Det hade varit fint om man kunde få skarpt på typ 20-30 centimeters avstånd i alla fall. Jag vet inte vad de har, om det är någon skillnad på de nyare GoPro-serna. Nej, jag vet inte. Jag tror att den här har att det är hyfsat skarpt på typ 40 centimeter någonting kanske. 40-50 kanske. Alltså sen är det väl... Det är ju inte så att man inte ser vad det är om det är på 30 cm eller något, men det blir lite suddigt. Okej. Alltså? Det var lilla, det var ganska stort insektsutan. Det var en hypotetisk diskussion med kring brädspelscafé. Ja. I morses. Okej, okay. Med Juki eller? Men just den här... det var en... fanns en kanal med någon japan som hade öppnat ett brädspelscafé. Ja. Och så var det liksom så här, du måste... För att få det att gå runt så behöver det vara liksom brädspel plus alfa typ. Typ dricka och sånt. Ja, jo, men liksom kaféverksamhet eller... Någonting. Och då hade de typ såhär brädspel plus kafé plus bar. Ja. Och liksom bara... Jag förstår tanken. Tanken är god med bar också. Men samtidigt blir man liksom såhär... Vill man ha kunder som sitter och bara dricker öl eller... Ja. Det får man kanske inte i sig med. Om man nu kör brädspel på bara... Men det var liksom en sån här skön fundering. Sen vet jag inte, det är uppenbarligen det har funnits två stycken brädspelscafé i Hamamatsu. Och det ena har lagt ner nu. Okej. Ja, det är nog ganska många som la ner under pandemin, tror jag. Ja. De öppnade typ, jag vet att de öppnade typ några veckor efter vi var i Japan sist. Och så hade de just öppnat och så var det typ såhär KQ... Sugiru typ. Alltså typ sitt, eller de hade typ manga / brädspelscafé. Okej. Och så var det typ, ja men hälften av rummet var typ så här
upphängda stolar eller liksom soffor i taket typ. Okej. Okay. Eller ska man säga, kokonger typ. Man får sitta och läsa manga i. Mm. Och liksom bara, jag förstår tanken för att ha liksom ett skönt ställe och läsa din manga. Är det inte bättre att göra något av dem kan jag tycka? Ja, men typ. Men då hade de liksom så här, då har man ju tagit. De har ju gått för hårt åt ena hållet kontra det andra hållet. Okej. Okay. Och så var det liksom, ja men verkligen så här designer, möbler för brädspel också. Okej. Okay. Liksom, ja, tanken är god, men jag vet inte om jag skulle, alltså, jag vet inte om jag bryr mig om vad det är för bord jag spelar mitt brädspel på. Nej. Men det är tillräckligt stort att brädspelet på plats. Och att, jag kanske och att, inte, att det är någorlunda rent och ja, men som inte är sunkigt. Liksom. Ja, men jag tänker att jag hade kunnat ha ett eget hemmasnickrat bord liksom av, gjort på några plankor och en skiva. Ja, det tycker jag. Billigaste cafébordet och matemiter som är stort nog att husera med Twilight Imperium-spel typ. Ja, jo. Men det var liksom så här, du pratade just lite där, vad skulle man vara för, jag tror inte ölmischen tror jag kan vara bra, för att det är bra liksom. Ja, det finns ju, det finns en i Idabashi som har hängt med länge där. Okej. Okay. Som heter Glück. Glück? Glück. Det är tyska för tur, va? Ja. Och där har de ett system där man får köpa typ mynt okay. som man använder att betala med i när man beställer saker och sådär. Nu tänker jag lite så här, just ölgrejen tror jag skulle kunna vara en rätt rolig grej. Du skulle kunna ha, alltså man skulle kunna ha en Swedish touch på den, liksom typ såhär craft beer och liknande. Mm. Plus att det skulle vara rätt. Om jag inte minns helt fel så är det typ öl en av de grejerna som har ganska god profitmarginal. När det är typ inköpspris på 30 kronor och försäljningspris på 30-90 kronor. Ja. Det gäller bara att importera till Japan och erbjuda någonting som andra människor inte erbjuder. Jo. Eller har vi det där insektshotellet? Nej. Det var en hovrande slända. Insektshotellet. Ja, det som finns här är det. Det råder bostadsbrist. Det är inte lätt att pollinerande insekt idag. När staden byggs ut försvinner både mat och boplatser. Detta gör att många arter håller på att dö ut. Så många som en tredjedel av våra 270 vilda biarter är på väg att försvinna. Så det är mest bin då såklart. Men jag är lite förvånad över att vi ens har 270 vilda biarter. Men det är ju ett rätt imponerande antal. Så vill man ju inte att de ska dö ut förstås. Det är väl ett problem i stora delar av världen att bin håller på att försvinna. Ja. Det är lite kul, de har rustat upp ganska många av de här grillplatserna. Så att det finns här rätt nära jobbet. Där de har det till och med finns ved utställd. Ja. Det är liksom så här, fick du slut på batteri eller var du bara ner? Lite både och. Ja. 25% på. Ja. Riskområde, skjutbana. Ja, okej. Okay. 38% nu. Viker av vänster så vi inte går in på skjutbanan kanske. Oh.
det är uppe man kommer över eller om det är vänster. Det blir nog värsta. Alltså det roliga var den serien när han gjorde vi kollade på var då Bodo Game Café and Bar and Uranai. Uranai. Återgår du om stigen, är det rätt? Inte vad jag kommer ihåg, men å andra sidan så ser du lite mer. Någon har ju gått här. Ja. Kan se spår av en stig. Spår av en människa, inte annat. Jo. En tydligare stig. Ja, jag vill ju inte riktigt ditåt för där. Nej. Är ju skjut. Det är skjutbanan där. Skjutbanan. Skjuten vill man ju inte bli. Innan så var det alltid stängt. De har inte skjutit på år och dagar tänkte jag säga. Okej. Men nu det senaste så har man pangat som aldrig förr. Mm. Finns väl en anledning till det. De har till och med rustat upp och liksom, så nu är det till och med förbjudet att gå in. Ja. På så ett helt militärt övningsområde. Ah, ja. Jag har inte mycket kristin på här nu. Jag tror att borta vid vedlagret där så finns det en väg som man kan gå upp på. Okej. Okay. Michi naki michi. Två som bara pulsar i gräset. Mm. Det måste ju någonting typ ha sovit. Där. Ja, det ser ut som något har legat där. Ja. Rådjur eller något kanske. Har du varit ute på bossen hos Thomas förresten? Bossen hos Thomas. Ja. Det var riktigt fint var det. Ja, men det tycker jag. Det lilla tornet är det. Ja. Tycker jag gillar det. Fågeltornet. Mm. Det är en liknande mot Ulricehamn. Det heter Komosse. Okej. Okay. Dit har jag velat åka med jobbet. Ja. Och eleverna. Mm-hmm. Det är typ en, vad är den hos Thomas? Den är typ 4-5 meter någonting. Ja, jag vet inte. Mm. Men den är en och en halv, 2 mil någonting. Okej, större. Så den är liksom enorm. Och som är bara en spång typ. Ah, ja, okej. Okay. Typ hur många kilometer som helst. Mhm. Och så är liksom som är eleverna så tänkte man, ja men då kan man göra liksom NO, lite NO-tjofräs. Ah, ja. Liksom så här, men vad finns det i vattnet här och ja, men det låter ju väldigt kul. Och det låter som att det kan vara liksom bra. Sånt gjorde ju vi på högstadiet och gymnasiet. Till exempel. Jag gjorde det nu i år också. Mm. Men då var det typ så här, vi tar vatten från viskan. Ah, ja. Så typ lederna bara, det finns ingenting här typ. Innan de börjar kolla i vattnet bara, ska aldrig mer peta på viskan. Ja, var det världens gräsdamm? Eller gräsklipp? Djungel? Ja.
Ja, livsfarligt att vidröra ammunition. Gör inte det. Okej. Militärt övningsområde. Och har vi lyckats komma in på det militära området på något sätt? Det ser nästan ut som det, va? Det är inte till skyddsobjekt eller någonting. Då får jag nog ta bort den här filmen illa kvickt. Okej. Kolla på den bomen som är där framme. Ja, det får vi göra. Där är några större skit när det är avspärrat eller inte. Mm. Det är så att det ska vara öppet. Jag vet inte vilka månader det är öppet. Om det är öppet på sommaren eller är det öppet på vintern. Ja. Vilken vintern känns ju rätt meningslöst. Att... Jo. Jo, eller hur? Det är jättefint. Tillträdesförbud gäller vissa tider enligt anslag och avspärrningar. Jag har inte sett några under tiden. 1 mars till 20 augusti ska såväl jakthund som annan hund hållas under sådan tillsyn att hindret ska inte löpa i, lösa i mark där det finns vilt. Hundar, okej, okay. Vad är det mer? Nej, det verkar inte vara tillträdesförbud eller skyddsobjekt eller någonting i alla fall. Så det var ju bra. På film också. Det luktar typ sommar. Ja, det kan jag hålla med. Mm. Det var ingen bra tur. Har du lett mig in på fulturen? Den var inte så som jag som du minns den. Vi skulle springa över 80-vägen. Nej, vart leder den vidare? Finns det något tunnel eller övergångsställe någonstans? Svårt att tänka mig att det finns ett övergångsställe. Vart ska liksom, man liksom gå härifrån? Det är liksom, hur kommer du dit? Det är lite kul för den påminner om när vi var och vandrade någonstans och vi var, jag har ett foto i min Google Drive. Okay. På ett hus som är typ 200% helt trasigt typ. Var det typ, var det Jatsugatake? Ja, det kan vara. Jag tycker att det påminner lite om. Jo, för jag har ett foto på ett liknande nämligen. Fullt med bröte och halvt kollapsat. Ett litet sånt där. Halvkul minne. Mm. Det måste ha varit en sommarpromenad nu då.
Nej, Yasugatake var ju vinter. Var det den på vintern? Det var typ sen mars. Men att det inte var någon snö i början där då? Det var ingen snö längst ner. Men det var ju kallt och så på träden. Och sen blev det snö ju längre upp vi kom på bergen. Och det var där han gubben tältade, va? Ja, det... När vi kom upp halvvägs upp så var det någon som tog upp sitt tält typ. Ja, det minns jag inte. Nej, det var någon som tältade på Fuji. Fuji? Ja, typ halvvägs upp. Någon som hade gått typ 100 meter av vägen och började sätta upp ett tält. Eller? Nej? Nej, det kanske bara var någon som satt och rökte eller någonting. Ja. Minst tokigt. Jag minns att vi hade en, när vi gjorde den vinteronsen. Mm. Den så här Japans högsta onsen eller vadå? Ja, ja. Och så var ju det stället när vi typ tänkte käka när vi kom fram och han bara, nej, jag har stängt köket för idag typ. Ah, ja. Så bara, men det är bara jag och han som står som är ju. Ja. Köket är stängt. Vänta. Ja, det var ju bra att vi tog med oss mat där. Ja, det var mest typ snacks och någon, jo, men ändå, kombinimacka typ. Jo. I alla fall något. Jo. Men då stängde av strömmen vid halv åtta eller vadå? Mm. Men det kommer jag ihåg, där får jag för mig att liksom innan vi kom upp till liksom stugan så var det någon som liksom grävde grov för att slå upp sitt tält mitt i vintern. Ja, du kan ha rätt. Jag minns det bara inte. Titta, de har Triforce. Då är gammal den. På betongblocken. Ja. Det är också en buddhistisk symbol annars. Alltså. Japp. Hittar du på många tempel i Japan. Säkert sett det, men aldrig. Kenchoji i Kamakura till exempel. Ganska många ställen. Bara i Kamakura en gång. Mm. Det är ett rätt stort område så man hinner inte med allt på en dag. Ja, vi såg monsterbuddan. Ja. Och så spanade vi någon massa gamla hus, vill jag minnas. Mm. Det är typ halvtak eller vad det kan vara. Ja. Var det med mig du var där? Nej. Ja. Det var Jukas föräldrar. Ja, ja. Nej, det var någon som jag var. Det var ju någon. Ja, just det. Det var nog min kusin och hennes dåvarande kille som jag var där med. Jag kollade på Daibutsu. Mm. Jag ska bygga en ny skola här till höger. Alltså? Borås största typ grundskola. Alltså? Låg- och mellanstadion för typ 1000 elever. Mm. Men det har varit mycket snack för det har legat ett, till vänster där låg det ett gammalt, någonting mot förbränningsfräs. Det är så det kan vara lite giftigare i marken eller vadå? Typ. Så man är väl orolig att bygga sandlådor för barnen med samma grus. Ta hit Anders så kan han undersöka marken. Ja, det förhoppningsvis gjort det. Ja. Innan de satt på sportlaget. Man kan ju inte gå det. Får ju utgå från det. Det var mycket snack om vad var liksom... Får vi verkligen bygga här? Mm. Ser du att det ligger en sitter där bort? Ja, i alla fall ett hjul. Troligtvis resten i leran. Känner du höftböjarmuskeln att jag cyklade alldeles för långt i fredags? Alltså? Lyftrörelsen lite för mycket. Okej, okay. Men då hade du inte... hur mycket använder du batteriet? Bitvägen, ingenting. Uh-huh. Nästan. Då låg jag på... Jag körde väl maxmotor i uppförsbackarna, men resten var typ... Okej. Okay. Sen hemvägen så var det bara
nu är det sent, jag är trött. Mm. Fem. Ja, ja. Jag behövde inte vara lika orolig för att batteriet skulle ta slut heller. Nej. Jag hade varit surare och liksom få bränt större delen av batteriet på vägen dit. Jo, det, så är det ju. Och så behöva trampa hela vägen hem utan batteri. Mm. 2,5 mil. Mm. Det ska räcka rätt länge. Jag tror att jag hade 2 pluppar kvar. Så jag hade väl säkert 40% då. Mm. Kvar i batteri. Jag tror att det ska räcka upp till 8 mil. Ja, men då är det väl typ planväg under vissa liksom ideala förhållanden. Medvind. Någonting medvind eller ingen vind. Och så typ ligga på ettan hela vägen kanske. Jag tror väl att de är hög... Ja, okej. Okay. Ettan och med hög växel. Mm. Kaboom! Lagerköp. Det är någon sorts fisk slash... Namnet Kaboom var ganska intressant. Jag tyckte det var lite kul att de undersålde Borås häftigaste. Okej. Okay. Att det var liksom Kaboom och så äventyrsbutik var i stora stort. Liksom. Uh-huh. En del hade kanske fått sälja Borås häftigaste äventyrsbutik som sin reklam. Mm. Här hade jag blivit fräckt och växte en enorm sån klätterväxt på hela väggen. Jaha. Man ser ju att, ja, att den har varit där, ja. Den börjar komma tillbaka sig också. Mm. Den här täckte verkligen hela väggen. Täckte. Mm. Okej. Okay. Emil småler i. Hur länge har du semester till då? Då jobbar vi. Första arbetsdagen den 30:e. En lördag. Och sen är det typ 2 dagar ledigt igen. Okay. Sen blir det första hela veckan. Från tisdag veckan efter då. Det var rätt gött att bara komma in och damma av. Mm. Damma av sig. Sen kommer det bli någon lite... småkrävande veckor i augusti. Jag ska ha fler biblioteksdagar än vanligt och det är typ på högsäsong på biblioteket. Så det blir ju 4 till 5 dagar i veckan istället för 3. Och står ju upp nästan hela dagen också.
Inga stolar i disken. Eller de har vi en av fyra diskar. Typ. Är det för att det ser slappt ut att sitta ner? Ja, delvis. Och sen är det för att det är trångt också. Frågan om jag håller med om det egentligen. Nej, jag tycker ju att man ska hålla stolar egentligen. Jag tänker på arbetarnas leder och knän och jag tänker speciellt biblioteket eller rätt mycket äldre damer som jobbar också. Ja, men de är inte jättegamla, men upp emot 60-årsåldern finns ju. Men sen är det så gammalt bibliotek också. Vi har inte hiss till exempel på en fyravåningsbyggnad. Plus hela plan. Väldigt handikappsanpassad. Oh, ja. Inkluderande. Är det Jukas grävskopa där kanske? Takuchi. Ja. Också. Din också. Den Takuchi man. Det visste inte du kanske. Vad sa du? Det visste inte du kanske. Att? Vi har gift oss. Nej, det har jag ju inte hört. Jag är också Takuchi. Ja, så du är också Takuchi nu för tiden. Så ni valde hennes namn? Eller valde ni båda? Nej, jag bytte. Du bytte? Men jag tänker att det blir definitivt enklare om man flyttar tillbaka till Japan. Jo. Slippa vara Basuman. Så gick upp och tackade ut sig. Nej, men det förstår jag. När gifte ni er då? 2020. Okej, okay, ändå. I december. Ah, ja. Så mitt under... Typ i smyg eller vad då? Typ. Det var... Jukka ville ha ett datum som var lätt att komma ihåg. Så då fanns det typ så här 0101 eller 0202 eller 0303. Och... Så 12-12-2020. Ah, ja. Bara det enda som var ledigt typ. Okay. Och så var det ju typ mitt under första eller liksom andra vågen med corona. Så det var ju typ såhär, du får inte ta med dig någonting mer än vittnen typ. Skulle jag tyckt varit skönt nästan i och för sig. Det var gång vi gjorde det borgerligt också, så det var det var liksom, vill ni ha den långa varianten på 3 minuter eller vill ni ha den korta varianten på 1 minut? Bara. 1 minut. En minut funkar. Så det var liksom... Det var ganska bekvämt att slippa och ha massa bjudningar. Och, och sen var det liksom så här... Hade vi haft det då i... mitt under corona med, så hade ju liksom ingen kunnat komma eller... Nej, eller hur? ...inte kunnat komma då. Nej. Lika bra har du gjort. Jo. Sen ville hon... Hon ville byta till hennes morbrors namn som heter Suzuki. Okej. Okay. Jag la min veto för att det var för jobbigt att skriva jämfört med Takuchi. Ja, det är det ju för sig. Det är väl inte jättesvårt att skriva heller, men det är ju inte Takuchi. Betydligt svårare än Takuchi. Jo, det är det. Så det var... Vad är det där? King, Kane och så är det... Vad är det mer? Jag kommer att ha den liksom som...
vag bild i hjärnan, men när jag ser den så... Ja, precis. När man ser den så känner man igen den direkt, men jag kommer liksom ihåg ungefär hur den ser ut. Men det är ju så att man liksom ofta, när man försöker få sig en bild och liksom när man ska skriva för hand och sådär, så glömmer man ju sådana helt uppenbara grejer. Var du framme med Max idag? Hopp.